What did we find here? Let's go trekking. Historiens första konstgjorda satellit blev en realitet snarare för att det passade in i de politiska. Som helst vill vara vid dotterns sida. Uppmanas att ta en dusch, göra något annat. Men de håller sig nära salen där dottern blir undersökt. Efter en stund kommer en läkare och vill prata med oss. Så vi gick in till ett rum där han och Erik och jag var där och en sjuksköterska. Nu kommer nästa chock. Man har hittat fler skador på dottern. Och både Erik och Nan blir misstänkta för att ha misshandlat sitt lilla barn. Whoa!
ljuder av sång och skratt. För tillfället pågår en stor och mycket populär poesifestival i stan. Och många unga par ska vigas just denna söndag. Eftersom det är ett alldeles speciellt... Yeah.